Objekt nummer 13 ser vi att därifrån, de är lika, så har jag 3a plus 2a är lika med från 38 till minus 12, alltså 38 minus negativ 12. Så har jag 5a är lika med 60. Så, nej, 50. Fel är det. 50 är det. Så dividerar jag båda led med 5. Med 5 så får jag a är lika med 10. Det vill säga 3 gånger 10. Då har jag 30 här. Så 30 minus 12. Då är det 18. Och sen testar jag om det funkar. 18, här är det 2 gånger 10. 2 gånger 10 så har jag 20 där. Så 18 plus 20 är 38. Det är jättebra. Eller gör jag tvärtom så här. 38 minus 18. Då får jag 20. Och sen 18 minus minus 12. Då får jag 30. Så det funkar på alla håll. Så det ska vara här är det. Vilka tal ska stå i cirkeln? Det ska vara 18.